Nej, men jag ska berätta då kort att jag har jobbat med skola och skolutveckling i snart 20 år. Och de sista 2 åren har jag jobbat med som förbundschef för någonting som heter Samordningsförbund och som är då stat, landsting och kommun i samverkan. Arbetsförmedlingen, Försäkringskassan, landstinget och många gånger några kommuner, i vårt fall Nacka kommun. Med uppdrag att försöka utveckla sättet att arbeta mot de målgrupper, det ska vi också återkomma till. Jag stod på den definierande arenan och betraktade målgrupperna som vi då ska jobba med. Och de här målgrupperna som vi prioriterar inom förbundet, det är alltså de områden där samhället har svårast att lyckas. Hela integrationsproblematiken, ungdomsarbetslöshet, funktionsnedsatta, psykiskt fysiskt funktionsnedsatta på arbetsmarknaden och den psykiska ohälsan. Där har vi jättestora utmaningar och just som någon sa, vi jobbar i våra stuprör finansierade och regelverken är som de är. Och den här frågan är då har blivit väldigt central för mig, både inom skolan men också inom myndigheterna nu. För vi ser vad som kan hända när vi möts, när vi går ut på den där arenan, samlas runt den, glömmer för en sekund våra regelverk. Och hör och häpna, när man också möter, som man gör på den här arbetsplatsen jag ska alldeles strax visa, de definierade målgrupperna tillsammans med de som definierar de här grupperna, då upptäcker man plötsligt när man står i gemensamma nya frågor. Alltså man går ur den här traditionella, du behöver hjälp från samhället för att du kan inte svenska och du har 3 barn och en mamma och har inget sammanhang. Man möts i en ny fråga. Då upptäcker man det här ömsesidiga beroendet och att man faktiskt kan behöva varandra. Och då uppstår någonting helt nytt. Som är synnerligen intressant och synnerligen möjligt idag. Så när blir institutionen viktigare än sitt syfte? Och kan man undvika? Det ska jag återkomma till. Och min fråga som jag har tappat bort, den handlade om vad det är jag försöker förstå och vad det är jag ska prata om här idag. Och jag tror att det jag skrev, det var ungefär hur kan vi bli bättre på att ta tillvara gåvan att skapa och lära, viljan att få vara med och bidra och längtan att få ingå. För att när jag tittar på alla de målgrupper som vi definierar i samhället, så är det i princip i alla fall brist på relationer, avsaknad av relationer och sammanhang. Och så finns det lite andra utmaningar också. Men i nästan alla fall så grundade sig i att vi lider väldigt mycket i samhället på grund av att vi har så separerade strukturer. Så det är alldeles klart att de här institutionerna för länge sedan, man frågar mig, det jag har sett nu är mycket, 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 mycket viktigare än sitt syfte. Det betyder inte att alla individer inte gör ett bra jobb eller försöker göra ett bra jobb. Men när man tittar på hur vi prioriterar som system, så är det väldigt mycket av resurserna som först går till att se till att alla som jobbar med att definiera, att målgruppsätta, att utvärdera, att driva projekt, alltså tjänstemän och handläggare, ska först finansieras och så om någonting blir kvar och så vidare. Från 95 så jobbade jag med förskola, grundskola och en forskningsstiftelse. Det här är då vem jag är. Nu kommer presentationen. Sen har jag jobbat med gymnasium och lite yrkeshögskola och lite annat. Och som sagt, de sista åren har jag jobbat med den här plattformen som är då Samordningsförbundets försök att starta en plats där man kan mötas just över myndighet, entreprenörer, kulturproducenter, lärare och så vidare på en plats för att
jobbat tillsammans både i det formella och i det informella. Och det här kan se väldigt sådär enkelt och glatt och fint ut. Vi är reclaimade, det är väldigt mörka bilder här, men de är som de är. Och vi intog den här för ganska precis ett år sedan, en yta som vi började försöka förstå tillsammans. Och då kan ni tänka er vad jag har gjort på mina styrelse- och ledningsmöten med de här myndighetscheferna. Att gå in i en sån här öppen fråga där ingen vet vem som ska finansiera, ingen vet vem som är målgruppen. Ja, men hur leder det här till om nu vi ska ha en massa entreprenörer och nya ekonominmänniskor som flummar omkring och pratar om crowdsourcing och allt det här? Hur hjälper det våra målgrupper som vi mäter av i våra system? Så vi har haft väldigt många diskussioner kring, kan verkligen de här stora välfärdsmyndigheterna driva en sån här plats? Och svaret är nej, det kan vi inte. Så 1 maj nu så har vi, ska vi skriva om på vår hemsida att nu är det kommunen, alltså fortfarande myndigheterna är aktörer. Vi kan inte driva, vi kan ju förstås, men man tolkar det så. Och det är väldigt proffsiga, duktiga, precis som vi alla vi människor. Men vi klarar inte av i våra regelsystem att se, det här prioriterar vi nu tillsammans. För att det är så svårt att mäta. Så vi har en väldigt stor tillit. Eftersom vi har lyckats så bra med välfärdssamhällets institutioner, så har vi en väldigt stark tillit till de här rationella mätbara strukturerna. Och vi blir väldigt osäkra när vi går in i det här organiska som handlar om många människor möts, det uppstår nya saker, oväntade saker. Det kan vara hur mycket lärande som helst, men det kan också vara en risk att det uppstår någonting som inte är lärande. Det kan bli något fel någonstans som någon ska vara ansvarig för. Så vi blir väldigt osäkra att gå in i levande relationer. Och därför är det så oerhört viktigt att de platser som nu är möjliga för att klara av det här skiftet, för det är klart att skiftet kommer. Det här linjära, ohållbara, socialt ohållbara, att vi omvandlar, vi driver ut det mänskliga ur våra sammanhang för att vi måste mäta så mycket och vara så rationella så att det är de mänskliga dimensionerna. Gå bort, det är ju inte hållbart, det ser vi ju. Vi lider ganska mycket i vårt goda, fina välfärdssamhälle. Men det är därför det blir så spännande nu, den här omvandlingen som jag tror att du sa att vi står mitt inne i ett paradigmskifte. Och det är så påtagligt, vi har pratat om det i 20-30 år. Jag tog bara in det här, slängde in det här som är det vanligaste man brukar använda i innovationssammanhang. Att det som hände med Kodak, som var världsledande, det var ju att man litade för mycket på sina egna regelverk, sin egen institution, sin egen kultur, alltså vände sig inåt i en tid när möjligheterna exploderade utanför. Och det ledde ju till det här. Och paradoxen är ju att det var inte en nedläggningshotad bransch. Det var en bransch som bara blomstrade. Idag är alla fotografer. Jag ser att den här processen, att vi har en liten politisk kris. För vi vågar inte vända oss ut ur våra gamla strukturer. Utan politiken säger, alldeles oavsett partifärg, man konkurrerar om mer eller mindre av samma. Alltså vi diskuterar väldigt mycket hur ska skolan klara av att göra det här. Men man ifrågasätter inte formen, utan systemet är precis likadant. Så paradigmet, den berättelsen handlar om hur kan vi laga det som har gått sönder. På samma sätt så blir det väldigt lätt så när vi pratar om arbetsmarknad, arbetsförmedling. Hur kan vi laga, alltså hur kan vi stärka upp den här formen? Och det blir väldigt lite utrymme för hur kan vi utforska det nya? Som man då gör när man kliver ut
och in i den här mötesplatsen. Och det är där jag tror att det finns en enorm potential i mötet mellan de här institutionerna som jag inte alls kan, men jag förstår mer och mer av det jag tittar på, att vi har väldigt mycket att göra. Du sa att de förstår inte, de här lärarna, att det här borde vara en del av verksamheten. Och det här ser jag väldigt, väldigt mycket av, inte minst i skolan. Vi är stuck överallt inom myndigheterna. Det finns inget utrymme, det är överspänt. Strängarna håller på att spricka av saker. Så vi har egentligen inte tid att ta in det här samarbetet som skulle frigöra hur mycket som helst. Och det jag vill säga med det, jag tar bara ett exempel, och det här gäller ju skolor som hela samhället, att vi går ju från en tid, det är ju verkligen ett paradigmskifte, och i synnerhet i skolan, men också i andra områden, så är det ju fortfarande det här, den här strukturen som vi hör våra politiker säga att vi ska göra mer av. Styr upp det så att vi kan få det där att fungera. När vi lever i en värld som bara sköljer in nya möjligheter, men vi har inte tid att titta på dem, vi har inte tid att vända oss om och ta emot dem. För det är ganska paradoxalt, vi kan snacka om paradigmskiften. Och det här sker ju hela tiden, alltså att man delar och lär tillsammans och söker. Människan bara kastar sig över sociala medier, delande lärande, sen internet har öppnats. Så 5 minuter. Det är provokation att bjuda in mig och prata om lärande och ge mig 15. Jag ska absolut... Du får överklaga. Ja, jag får överklaga. Så avståndet mellan vad vi kan göra och vad vi faktiskt gör ökar ju nu. Och om man pratar om PISA-rapporter och psykisk ohälsa och arbetslöshet, det är så här, möjligheterna ökar i den här takten om vi kunde vända oss om och ta emot dem. Men vi är upptagna, vi håller på att fortsätta, och vi lider och lider och lider och lider. Nu naturligtvis, nu pratar jag om min värld. Jag förstår att ni har lite bättre kurvor i era processer, men jag ser att, och man kan ju se det här som en frustrerande process, men man kan också se det, vilka möjligheter vi har om vi bara vänder oss om och välkomnar all den här kraften som finns. Så det är som sagt 2 rörelser, laga skolan eller institutionerna, eller våga gå ut i det här utforskandet. En av skolorna då, den förra skolan som jag var på, där vågade vi ställa en fråga som vision. Så undrade vi, kan man ha en fråga som är vision? Och vad händer då? Och det var ju många som sa, nej, det är klart man inte kan. Men vi kallar det inte för vision då, vi kallar det bara för ett förhållningssätt. Och det här ledde till då, det här startade vi 2008. Och det här är ju en jätteprovokation, att skulle vi inte veta, vad ska föräldrarna säga om inte vi vet ens vad vi håller på med? Ska vi ställa den här frågan varje dag till eleverna? Det kan ju bli kaos. Det visade sig efter ett tag att många elever tog till sig det här på allvar när det visade sig att deras lärare faktiskt menade allvar med att utforska vad det är egentligen vi håller på med. Och kliva fram och göra det på riktigt. Vi hade ett studiebesök från Danmark, och så kommer en av tjejerna som får frågan. Då. Hon hade gjort fantastiska arbeten i olika projekt. Och det blev ett sånt fantastiskt svar. Och det jag vill säga med det här är att när man förstår värdet av att kliva ut och mötas här, så är det 2 saker som på något sätt krävs för att det ska hända någonting. Och det ena är ju då att man vågar stanna där i den frågan tillsammans. Så att hitta frågan, att våga stanna i frågan. För gör man det, så rasar plötsligt alla hierarkier. Hur ska vi titta på det här, den här utmaningen tillsammans? Och då är det väldigt bra att ha med sig barn och ungdomar. För då vågar alla släppa taget för en stund. Hejsan, nu står jag och ser här utöver alla skolans projekt och
alla arbeten som de har gjort. Och som man kan se mer på framtiden.nu. Ni kan se här hur det ser ut. Vi kommer få höra en del musik också. Vad är det för förväntningar inför kvällen? Ja, alltså det är egentligen jättemånga, men jag har nog bara tänkt att det här kommer bli världens skönaste kväll. Och jag kan bara säga att det är det redan, så här bara en bit in. Vad har du för förväntningar inför kvällen? Jag tycker det är så jättespännande att man träffas på det här sättet och bevisar att en skola är inte bara en plats för kunskap, en skola är en plats för idéutveckling. Och det här är ju idéernas afton. Det är massa olika idéer möts, sånt som har gjorts tidigare och nya idéer som kan mötas här och utvecklas ikväll. Vilken företagsamhet utav ungdomar. De är ju bara nio i alla fall. Så att... Ja, jag tycker det är otroligt. Det är så annorlunda mot när man själv gick i skolan. Det var inte alls på det här sättet. Nu den här med datorer och så gör det mycket till. Det här var den skola som jag hade förmånen att jobba på innan jag började på det här gymnasiet, UBC i Nacka. Det här var alltså, vi skulle flytta in i en fabrikslokal och starta upp en ny skola. Så att eleverna var där och helt enkelt byggde sammanhanget. Så vi var där och definierade verkligheten tillsammans. Och den kraften och den energin och den viljan och den piken i deras lärande och i deras utveckling är ju liksom maximal när de får bli indragna i sådana här processer. Så då ska jag avsluta med grundfrågan. Den här, om vi bättre kan ta tillvara precis de här grundläggande sakerna, och det kan vi ju tillsammans. Och ni är ju precis här för den saken, nämligen viljan att få vara med och bidra. Längtan att få ingå i ett sammanhang. Och här behöver ju skolorna hjälp. Det vet jag verkligen. Alltså hjälp att komma ur sitt klassrum. Hjälp att förstå att det är hela samhället, inklusive museerna, som är lärandearenan. Jag har tusen saker som jag vill säga, men jag får inte prata längre. Du kan snacka på lunchen. Ni kan snacka på lunchen. Ja, någonting av det. Men vi resonerar väl vidare under dagen. Tack snälla. Ja, tack.